Hallå där, välkomna. Tack. Kanon. Det är jättebra att ni tar på oss här skoskydd bara allihopa innan ni går in. Jättebra. Så. Kanon. Jag tycker det är jättebra att vi kändisar ställer upp som förebilder. Rullar det? Jag tar om. Jag tycker det är jättebra att vi kändisar ställer upp som förebilder eftersom vi får så mycket tillbaka från ungdomar. Ja. Bra. Jag själv till exempel fick ju den här coola stilen från ett par ungdomar på 80-talet. Kanon. Okej. Okay. Jättebra. Så. Försök att skynda dig innan du får smuts med dig in. Ja. Per, hur tänker du bidra den här kvällen? Jag har gett ut en ny samlingsplatta. The very best of the greatest hits av Per Gessle, Director's Cut. Okej. Okay. Här har jag en låt som jag tänkte kunna hjälpa till. Hur menar du då? Jo, jag skänker bort den helt gratis. Men skivan då? Hur blir ja, den måste du köpa. Men låt nummer 18, den får du helt gratis. Helt kasse med tidningar. Nej. Alltså det är... Men det finns mer där ute. Jo, men det är ingen pappersinsamling. Alltså, man samlar in, det ska bli världsföräldrar, inte tidningar alltså. Jag har redan föräldrar. Matlagning är ju en stor passion. Jag kan se vad jag har här. Gourmet. Här, blodpudding. Kanske inte någonting man äter varje dag sådär, men lite mer söndagsmiddag kanske. Men idag blir det nog nudlar med ketchup. Min son gillar det. Eller han gjorde det i alla fall i början. Men du Per, du har ingenting som du kan tänka dig att skänka till galan så vi får in lite pengar. Du sa ju det, var därför vi kom hit. Men du David, har jag verkligen sagt så? Ja, du har sagt det. Det var därför vi kom hit. Du sa att du hade massa saker vi kunde få med oss. Men jag har ingenting. Här har jag en påse med servetter. Från bröllopet då. Från ditt bröllop? Nej, min kusins. Jag fick dem av honom för att ha på mitt eget bröllop för att spara lite. Men du har inte skrivit någon låttext eller någonting på någon servett? Nej, inte låttext. Det är matrester. Ja. Vadå, de jag använder de här? Men titta, jag kan inte ha dem här på några fler middagar. Nej. 7-8 middagar nu, men... Lingon. Mm. Ja. Svartsvalt, vad är... Men de här känner du att du skulle kunna ge bort, eller? Jag vet inte riktigt. Får jag bolla påsen? Om du tar servetterna, men jag bollar påsen. Ja. Eller kanske så, du bollar påsen och jag tar servetterna. Mm. Men det känns bäst, tycker jag. Den lösningen var nästan bäst. Jo, David. Går det bra med blandsaft istället? För kaffe, det är för dyrt. Eller det är slut? Ja, det går bra. Ja, bra. Jag har det här. Det har stått ute hela natten. Slipper det stå i kylskåpet och ta energi. Så det är blandsaft från Lidl. Så det är kort datum, så jag köpte en hel lastpall. Så jag har nästan allting kvar, kanon. Men vadå, har den gått ut? Är den gammal saften eller? Ja, men det är ingen fara, för det har skapat bort datum så man ser inte när det har gått ut. Har du skrapat bort själva datum? Det står att man ska blanda med en del saft. Här med 4 delar vatten, men jag brukar köra med 16 delar. Så känner man inte den här äckliga smaken. Kanon. Men du kan inte ha någonting i garaget du kan ge bort? Nej, men jag har sålt av det mesta. Det är tomt där och stängt. Jädra i mig, du. Det strömmar bra. Aha, just det. Jag visste det. Det är fru Forslund. Jädra kärring. Nej, men Per, vad trevligt. Ja. Kom in. Jättebra. Kom in. Tack. Kom. Vad trevligt. Ja, vill ni ha lite kaffe? Ja, tack. Jättegärna. Ja. Jättetrevligt. Jättebra. Jag får ha tant Forslund dammsuget nu igen. Ja, lite grann. Jävla kärring. Ja, vad skönt, det blir rent och fint här inne. Mm. Kolla, karamell i skålen. Skynda dig. Sno. Ta, sno. Men massarin. Massarin, kanon, jättebra. Ja, men nu måste vi nog gå. Vi har varit här flera timmar nu. Dags att tänka på refrängen. Timmar? Ja, men ni skulle ha kaffe. Ja, det ska jag också ha. Jättebra. Ja, då tackar vi för oss. Det blir kanon det här. En av podden så det bara ringa, det vet du. Alltså hemtjänsten, inte mig. Kom, skynda dig. Hej då! Ja, nu ska vi ner till det allra heligaste här. Jaha. Här. Massa grejer då. Ja, det ligger tomglas och grejer för jag lägger lager och samlar tomglas. Ja. Här är det barn som hyr in sig som inte har föräldrar. Ja, det var fint. De är för ett jävla liv. Det är svårt med att ljusilera studion. Vi bandar inte nu va? Nej. Så det är alltså här inne som du har komponerat alla de stora hitsen som... Nej. Det är dubbar. Jag dubbar tecknad film här. Det är jag som gör Vilma i familjen Flinta. Musik gör jag bara när det inte är bokat här.
Tja-la-la-la-la-la. Tampa inte på mattan bara. Tänkte jag skulle skänka bort någonting som kan inbringa rätt mycket pengar. Ja, så. Här är en sträng som har gått av. Ja, men den kan vi skänka bort. Ja. Fast jag vet inte, man kanske kan ha den om man ska skära dessertost, camembert. Eller om man drejar. Ja, men snälla Per. Ett smycke kanske i öra. Men du Per, det måste ju finnas någonting som du kan skänka bort i det här huset, eller hur? Vad som helst. Ett gammalt plektrum, någonting. Plektrum, kanon, jag har jättemånga här. Ja. Det här är nästan min favorit, den gröna. Men den kanske du kan skänka bort då? Nej, och det här är en röd, den är lite tjockare. Tjockare gods i den. Men den kanske vi kan låta ut och man kan ringa in och... Den där. Den här? Det här är inget plektrum, den kommer ju från brödpåsen. Ja, precis. Den är kanon att spela med om man inte vill slita på sitt eget plektrum. Ja, men alltså, tanken är att du ska ha spelat med plektrumet så att det ska bli värt något så folk vill ha det. Ja, bra. Nu är det nog värt massa pengar när du har spelat med det. Då låter vi ut det här. Vad är det en värd pengar? Ja, det är nog värt väldigt mycket pengar med tanke på att du har spelat med det. Då är jag tillbaka den. Tanken är att det ska växa och bli The Guestless Museum of Art. Men jag har inte fått EU-bidrag ännu. Här är George Harrisons gitarr, fick jag honom gratis. Här är mina första sneakers jag slitt ut på Gyllene Tider-turnén. Känns sommartider. Mm. Och där har du något också. Ja, där den ligger mig nästan varmast. Min första miljon. Okej. Okay. Det är bara att det väcker sådana känslor av det är. Mitt första kort utdrag från Nordea. Ja. Jag älskar pengar. Ja, men det är okej. Okay. Jag förstår det. Men vi ska inte... Det finns andra värden än pengar i livet. Ja, men så är det ju faktiskt. Guld, till exempel, är... Ja. Aktier. Finns det något du skulle kunna skänka bort då? Nej, jag har ingenting. Kom hit. Ja, tack så mycket för saften då. Nej, det var så lite. Ja, jo, det var det. Jättebra om du tar av dig skoskydd. Allihopa får tillbaka. Så kan jag bjuda på inträdesavgiften. Inträdet? Jag brukar ta 50 kronor, men inte av kompisar. Får jag bara betala 25. Fast jag börjar runda av till 30. Om det är okej. Okej, ja. Har du en hundring för oss tre då? Alla tre, men det blir 90. Jag tror inte jag har växel på. Ja, det är lugnt. Du kan ta en 10. Är det säkert? Ja, jag är helt säker. Helt säker. Ja. Mm. Så, ska vi åka då? Där. Oh. Så. Tack. Tack. Kommer jag tillbaka igen? Ta med någonting, kan vi ha knytis eller någonting? Ja, vi får se hur. Hej då! Kör försiktigt att inte skvätta upp grus på gräsmattan där. Ja, nu drar vi från det här stället. Är det någon som har sett min plånbok ligger där bak? Va? Vad är det här nu då? Kom igen! Ah! Vad var han på med? Han snor i soppan! Hallå där! Har ni problem? Har ni slut på soppan? Men sluta nu Per, det är inte roligt längre. Vill ni ha skjuts in till stan? Bara 700 kronor. Men ta av dig skägget, jag ser att det är du. Vet du vad? Nej. Jag kan slå på P3 för bara 30 spänn extra. 30? Ja. Väg upp, de är roliga. Mm.